så har vi hopp! Skryter om hur du dödade alla Jenkins-bröderna med en enda kula. Stämmer det? Och det verkar som om folk här tror på din lilla historia. Ja, de tror att du är en iskall mördare, eller hur? Verkar som om folk här litar på dig. De tror att du ska rädda deras lilla stad. De tror att du ska rädda deras små själar. Men vi vet bättre. Inte sant? Så varför inte visa dina vänner vad du går för? Visa vem du egentligen är. Varför inte dra revolvern och skjuta mig? Men det är klart, du behöver ju inte alla de här. Bara en, eller hur? Se så, hjälten. Krama avtrycken. Nå har du en mördares blick. Inte vad jag kan se. Du har inte gjort ett dyft av det som du går runt och skryter om. Du dödade inte Jenkins-bröderna. Du är inte ens från västern, eller hur? Säg det! Nej. Men ta i lite, va? Jag tror inte dina vänner hörde dig. Nej. Så du har bara ljugit för en massa hederligt folk. Du är bara en stor bluff och en inkrygg. Har jag rätt? Ja. Högre! Ja. Lyssna noga, din patetiska lögnare. Det här är min stad nu. Om jag någonsin ser dig igen så tar jag din yrkiga själ med dig till helvete! Vem är du?